Vägen från Märsta till Väddö. Väddö är en ö. En ö som ligger ungefär 100 kilometer nordost om Stockholm. Vi är på en ett gårdsmejeri. Väddö gårdsmejeri. Här kan barnen titta på alla djur som finns här. Inte bara barn, vuxna också. Där är det en ko, flera kor. De står och gömmer sig i skuggan. Det är varmt. Och här är vatten. Det är vatten för att de ska få dricka. Vem tittar ni på? Grisar! Grisar? Bara 3! Bara 3? En gris, 3 grisar. Kolla hur jag kan! Vad gör du? Hopp! Oj, du hoppar! Nu ska jag hoppa dit. Det finns också kaniner. Du ska hoppa dit Det då. finns också kaniner. Kaniner? Wow. Där. Ja. En kanin, flera kaniner. En liten kanin, flera små kaniner. Åh, vad du smutsig. Kom, vi går och tittar på getterna. En get. Flera getter. En get. Hallå! Hej! Man kör den för så. De är så gulliga. De är jättegulliga. Gårdsbutik och café. De gungar tillsammans. Från gårdsmejeriet
åker vi till en liten strand i närheten. En anslagstavla. Här finns det en badplats, en strand. Men det blåser så mycket och det är kallt. Vattnet är kallt också. Men det är fint här, det är det. Men klockan är mycket nu. Klockan är 5 på kvällen och vi ska åka hem. Det har varit en jättefin dag idag här på Väddö. Tack så jättemycket för att ni har tittat. Vi ses i nästa film. Hej då!